Jag bara så här. Vi vill bara säga att det blir tyvärr ingen livestream för att YouTube har gjort en dålig uppdatering som gör att man måste ha 1000 prenumeranter för att göra en livestream. Mm. Och det är en dålig uppdatering. Vi har inte 1000 prenumeranter. Nej, vi har ju 45. Mm. Vi behöver 65 prenumeranter till. Nej, 55. Nej. Ja. Nej, mer. Ja. 955. Mm. Så, ja. Ja. Vi kommer lägga upp en annan video istället när vi kör. Ja, men ni kan säga vad vi ska göra kanske i nästa video. Ja. Mm. Men kan de göra det på den här videon? Ja, spelar ingen roll. De två senaste videorna. Så. Okej. Då har ni hört det, då vet ni det. Då blir det ingen livestream. Hej då. Hej då. Vi kommer ju inte till video strax. Hej då.